Uppgift 35 eller uppgift 40, matte 2C. Skelettet av den så kallade Bäckaskogskvinnan hittade 1939 en grav i nordöstra Skåne. Okay. Ett test visade nyligen att halten av koldioxid, kol, 14 i skelettet var 34,8% av den normala halten i levande material. När ungefär levde hon? Kol 14 sönderfaller med halveringstiden 5730 år. Det finns två sätt att räkna den. Ett sätt är att ni kan använda den här, som ni har lärt er innan, att vi har C multiplicerat med en halv upphöjt till X dividerat med stort T, alltså halveringstid. Så har vi, om vi har nyligen har den, så omvandlar jag den här till 0,348 är lika med 100% från början, så 1 ser vi, en halv upphöjt till x dividerat med 5730. Och sen för att få ner x där exponentiell ekvation, så har vi måste ta log till båda, 0,348 är lika med en halv, en log halv upphöjt till x dividerat med 5730. Lagen säger att vi kan ta ner den nu, så är vi x dividerat med 5730 log en halv, eller 0,5 om ni vill skriva det. Så log 0,348. Så om vi multiplicerar båda led med 5730 med 5000, multiplicerar vi den med, jag skriver här, 5730, det är lite trångt. Så har jag skriver kanske så att det är utanför. Så den här blir 1, så har jag x log av 0,5 är lika med. Så har vi 5730 multiplicerat med log av 0,348. Och sen jag har skrivit här där redan, därför jag vill dividera båda led med log 0,5. Så den här blir 1, så har jag x är lika med. Så multiplicerar jag, använder jag min räknare för att räkna den. Kanske ni vill se till och med. Så vårt x blir 5730 multiplicerar med log 0,348. Dividerat med log 0,5. Så har jag 8000. X är 8726. Ungefär när levde hon? Så om vi kan kanske kan. När levde hon? Så det måste vara 8726 år. Jag vet inte om de är årtal, men jag har fått 8726 år i alla fall. Ja, 6 år sedan då. Det finns ett annat sätt att räkna den. Så vi kallar den här kanske. Så har vi 0 och 1 då, 100% är det. Och sen har vi också, vad blir det? 5730 år. Och det är 0,5. Oj,
vad har hänt där? Så, då kan vi använda den som är för att räkna A. Så har vi också, så har vi i är lika med c multiplicerad med a upphöjt till x. Så har vi i är lika med nej, 1 ska det vara, inte i. 1 är lika med, jag ska använda den här nu, c multiplicerad med a upphöjt till 0, det här är 1. Så c är 1, det vet vi redan. Den andra kan jag använda. Så har jag 0,5 är lika med. Den andra punkten nu, den här punkten. Så har jag c som är 1 multiplicerad med a upphöjt till 5730. Så min a är egentligen, om jag tar upphöjt till den där nu igen, skulle kunna. Upphöjt till n dividerat med 5730. Så n dividerat med 5730. Där. Så att den här blir 1. Så a är lika med 0,5 upphöjt till 1,5730. Inte 1,1 dividerat med. Så om jag gör nu i är lika med a upphöjt c multiplicerar med a upphöjt till x. Så i är lika med 1 multiplicerar med. Min a är 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 5730 upphöjt till x. Om ni vill räkna den här a här, det blir ungefär då. Så har vi 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 5730. Så fick vi 0,99. I är lika, med 0,99988. Det räcker kanske. Upphöjt till x. Det. Och då ska vi räkna när det är 0,348. Och sen har vi 0,99988 upphöjt till x. Och vi tar log till båda. Log till båda. Sen tar vi ner den. Så har vi x log 0,99988 log av 0,348 och sen dividerar vi båda led med log av 0,99988 därför att det vill jag ha x ensam. Så min x nu är, jag kan visa skärmen igen, min x nu är, jag vill inte ta bort den. Eller jo. Nej, jag vill inte ta bort den här så att ni ser sen att vi har log av 0,348 dividerat med log av 0,99988. Så ser ni att det är ungefär 8795. På grund av den här då. Men vi har 8125. Har jag 9988. 348. Så på grund av den här som vi har. Vi har 5730 har jag skrivit då. 5730. Ja, precis. På grund av den här. Det är därför det blev större. Men det är nästan lika. Det är nästan lika som 8700 år sedan.